Tere tulemast vaatama väga vana õppefilmi, kuidas keskkoolis peab hakkama saama meie uus rebane. Illåt mig och giva en lektion och skriva upp på finska språket några ord för er. Så ni kan er klara, fråga smått och svara om ni är där ut på äventyr beger. Ni önskar kanske dricka eller är en flicka, men ni kan ej säga vad ett hjärta vill. Därför må jag giva min lektion och skriva upp på finska språket några ord här till. Kui vara tõustud, siis järgmine väga tähtis asi on hygien. Man klarar skivan ganska lätt om blott man väljer orden rätt. Allt vad du vill det kan du ha om blott du talar bra. Löytäjä sinna och nainen en kvinna. Som ni märker är det inte alls svårt. Kävellä är traska och pullo det är flaska. Här finns inga knoppar som kan sitta hårt. Nej till det fröken och käki det göken. Nu kan ni börja rimma på en vårsonnet. Kyssen kallas Soko och kniven heter Foko. Kui asjad kotis, siis pliks-plaks kooli poole on minek. Kui vahetusjalanud on jalas, siis vutt ja õppima. Maat ja metsät valkea, talvi puhussaan, Kiiri pikkureestään nyt rientää Lappiin päin, ja hän iloisena lauleleepi näin. Hiljatään ja tallalla, yrittävät kulkuset mulle soitelkaa. Hiljatään ja tallalla, mahta yli turjutin on pirakkoissaan. Haamit onkaan pauhu tuo alla tunturin, vaan kun Mikki ehti luo, niin hän huomaakin. Itse vuoden peikko herännyt ompi unestaan, ja kun näkee Mikin mylvi harmi. Nagu te nägite, on kõige tähtsam abiturientide austamine. Edu keskkoolis, rebane!